somos o que acordei claro quando se não veio das suas pernas tanto. Det här var löjligt, tänker jag. Jag vill testa den här. Men häxan, välj vem som ska anta häxans utmaning. Okej, jag tar sig. Du springer fram och tillbaka med piltangenterna och hoppar med uppåt. Spela. Jag struntar i alla rullar. Stadens djungel hör mitt kall. Du ska bli den järves fall. Snubbelgräs. Okej. Snubbelgräs. Vad tar du? Nej! Va? Pa-pa-pa-para-pa-pa-pa-para. Vi testar något annat. Skriv in dig på topplistan nu, skrytnisse. Det är stängt! Jag vill inte... Åh nej! Inte en kund! Det är ingen kund, utan någon som vill hjälpa dig att trolla fram några riktigt elaka saker att skrämmas med. Du gillar ju elaka saker. Hjälp till nu då. Ge mig två saker att trolla ihop. Bok. Skatt. Fis. En nedgrävd hemlig skatt. Och kungens edla fis. Nick. Men häxan, du får inte glömma att berätta att trollformler bara fungerar om de rimmar. Snok. Svan. Bok. Trast. Kvast. En fågel vid namn Trast. Och en gammal sopig kvast. En flygande kvast. Det måste vara en läskig häxa i närheten. Häxor, ja. Det är läskigt det. Svan. Tändsticksask. Sill. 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 Pupill. En fisk som heter sill och ett öga med pupill. Jaha, vad kan man ha en sån där till då? Åh, oh, det var den största stirfena jag någonsin har sett. Bravo!
Nalle. Skalle. Skalle. Svan. Nalle. Från gravens djup en skalle och en mysig nalle. Aha, titta nu då. Nu blir det säkert något riktigt elakt. Åh, vilken gullig hårdrocksbebis. Hoppas jag får sitta barnvakt. Jag hatar gulliga bebisar. Katt. Skatt. Skatt. En äckligt gullig katt. Och en mycket hemlig skatt. Det måste vara något äckligt, äckligt, äckligt. Kan den vara användbar till något man tror? Åh nej, en elak sjörövarkatt. Jag måste genast gömma mina pärlor. Utmärkt, men nu gör vi något ännu läskigare. Bok. Banan. Fis. Bok. Gris. Snok. Dagmask. Tändsticksask. Svan. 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 Dagmask. Snok. Gris. Gris. Snok. Snok. Fylld av fasor denna bok. Och en liten giftig snok. Hjälp! Vilken fräck glasögonorm! Där fick han. Dagmask. Dagmask. Banan. Dagmask. Tändsticksask. En slämmig liten dagmask. Förenas med en tändsticksask. Ja. Undrar vad man kan göra med en sån. Den där lysmasken kan jag lägga in i en burk och ge till trollmor. Fullständigt meningslös. Tack för den. Fis. Gris. Gris. Kungens ädla fis. Och en bökig gris. Kan det vara något? Fy, vilken snuskig stank från en så vacker flaska. Ja, visst var det. Svan. Banan. En stolt och ståtlig svan blandas med banan. Kan det vara något? Vilken vacker guldsvan. Den kan simma i min kungliga sjö. Nej, usch vad fin den var. Det var bra trollat. Spela igen. Nej. Det här var löjligt enkelt. Det är stängt. Jag vill inte.
figurerna så att de inte träffas av häxan. Spela. Men där fick du. Bra för mig! Åh nej, jag har fått en till. Men gå! Äntligen kan jag sitta på mitt rum och ha tråkigt utan att bli störd. Idiot. Men där var det alltså slut på denna video. Tack för att ni kollar, prenumerera, likea och kommentera, så ses vi i nästa video. Hej då!